Hallå där allihopa! Ni tittar på Tecknarkoden med mig, Johan Karlsson. Och i den här videon ska vi titta på hur man målar ett superenkelt akvarelllandskap. Perfekt för nybörjare. Först och främst så har vi ett billigt akvarellblock och lite billiga akvarellfärger. Båda de här två kan du hitta på Clas Ohlson. Du behöver också en palett. Någonting att blanda färgen på, men det går egentligen minst lika bra med en tallrik. Du behöver också någon typ av nybörjarkit med penslar. Oftast så följer det med mer än tre penslar. Men för att göra det här så okomplicerat som möjligt för dig så har jag bara med en stor platt pensel, en liten platt pensel och en mellanrund pensel. Det är också bra att ha lite maskeringstejp och lite toapapper eller hushållspapper. Och inte att glömma två stycken burkar med vatten. Det går bra med ett par glas eller några gamla syltburkar. Tänk på att färgen ibland kan färga glasburken så att du kanske inte ska ta mammas fin glas. Nu när vi vet vad vi ska ha för utrustning ska vi börja förbereda vår yta där vi ska måla. Och det ska vi göra först med lite sån här maskeringstejp. Och det första du ska göra är att tejpa kanterna på pappret. När du har tejpat kanterna på ditt papper så ska vi tejpa som ett kors. På det här sättet på pappret så får vi fyra mindre papper att måla på. Så där, då är pappret förberett och anledningen till att vi har tejpat på det här sättet är dels att vi får snygga ramar här längst ut och även i mitten och så. Och vi har nu alltså fyra små papper som vi kan öva på så att vi alltså kan öva att göra fyra stycken små landskap. Vilket är ett väldigt snabbt sätt att lära sig att måla eller rita för den delen också. Att först börja med flera små teckningar som går snabbt att göra och sen när du har fått koll på färdigheterna. Då kan du börja måla stort. När vi målar med vattenfärger, eller akvarell som det heter på finspråk, så handlar det, som du säkert förstår, mycket om vatten. Det är nämligen som så att när vi målar bakgrunder, till exempel himmel och andra ljusa bakgrunder, så vill vi nästan alltid måla på ett vått papper. Så det första du gör är att ta den stora platta penseln och ta lite vatten och penslar ut på ytan där du vill måla. Sen så tar du penseln och din palett och tar färgen du tänker använda. Och i det här fallet så kommer vi att ta en grön färg. Och så doppar du penseln i färgbytan och liksom kladdar av den i paletten. Man vill nästan aldrig måla med färg direkt ifrån färgbyttan. Därför att då får du väldigt lite kontroll över den. Då blir den oftast alldeles för stark och det ser oftast inte så snyggt eller bra ut. Så vi vill inom princip alltid kludda ut färg i paletten. Sen så handlar kontrollen över färgen handlar om hur mycket eller hur lite vatten vi har i penseln. Och det första vi gör nu är att tvätta penseln. Det är därför vi har två färgburkar. Det är därför vi har två vattenburkar snarare. För att vi ska kunna ha en att tvätta penseln i. Och sen torka på papper. Ur den andra burken med vatten som är alltså helt ren tar vi nytt vatten nu. Så att vi har en ren pensel med rent vatten i. Och sen tar vi lite färg från vår palett. Och så kan man testa det igen på till exempel toalettpapper eller hushållspapper och så. För att se om man har fått rätt färg. Och det verkar vi typ ha fått. Vi kan ta lite mer vatten. Och då tar jag från den här orena burken där som vi inte vill smutsa ner det andra vattnet. Så. Och sen målar vi ut den här väldigt tunna gröna färgen. På den ytan som vi nyss hade lite vatten på pappret. Som ni märker så är det här väldigt billigt akvarellpapper och det buktar sig väldigt, väldigt lätt. Ju dyrare och tjockare akvarellpapper man har, desto mindre buktar pappret. Sen tvättar vi penseln. Alltid viktigt att tvätta penseln mellan varje steg. Medan vi ändå väntar på att den där rutan ska torka
så tar vi och gör likadant med de andra rutorna. Så där, nu har vi 4 stycken bakgrunder förberedda. Vi blötte alltså först och sen tog vi mycket vatten och lite färg för att få den här tunna gröna. Och nu kan man ju antingen ha tålamod och ta en liten kopp kaffe eller något emellan och göra något annat medan man väntar på att det ska torka. Men annars så kan man göra ett litet hack som jag lärde mig från YouTube ganska nyligen, att man kan plocka fram en liten hårtork om man har en sådan och helt enkelt snabbtorka färgen. Sådär, när färgen är torr så kan vi fortsätta och då ska vi börja göra bilden lite intressant. Vi börjar med att ta lite vatten och plocka upp lite grön färg ifrån vår färgbytta. Vi ska nu börja lägga in den första delen av den egentliga bakgrunden i bilderna. Vi ska måla in det berg som kommer finnas allra längst bort i landskapet. Och det här är ett väldigt effektfullt sätt att skapa perspektiv. Alltså att det finns ett visst djup i bilden. Att det ser ut som vissa saker är längre bort och att andra är närmare. Så vi tvättar penseln. Och vi tar ganska mycket vatten i penseln och tar lite färg. Och sen så målar vi ut några enkla bergstoppar här i bakgrunden. Lägg märke till att jag hela tiden rör penseln i samma riktning. Och det är för att det oftast blir snyggare då än om man hoppar runt och drar på olika sätt. Så jag försöker hela tiden dra dem i samma håll så att säga. Och nu gör vi likadant i de andra bilderna. Och det är det här repetitionsmomentet som är så himla bra. Då blir du bra på en sak i taget. Först har du blivit bra på att måla bakgrunder, himlen. Och sen nu blir du bra på att måla berg. Och när vi repeterar så lär vi oss snabbare. Så nu repeterar vi och gör resten av fyrkanterna. Lägg märke till att jag inte var supernoggrann med att bergen skulle bli exakt likadana i varje bild. Utan jag passade på att experimentera lite grann och göra lite olika. Bara man får till den här formen så kommer våra ögon uppfatta det som berg. Nu kan du ju ta ytterligare en kaffepaus. Eller så plockar vi fram vår hjälpreda dammsugaren, eller vad jag säger, med mer hårtorken. Och så torkar vi bilderna. Så, när bilderna är torra igen så kan vi fortsätta och då tar vi ytterligare lite vatten i penseln och fortsätter med samma gröna, en ljusgrön som jag kör med här och målar ytterligare ett lager med berg fast de här bergen ska vara lite längre ner i varje bild som ni ser här. Så det blir lite starkare kontrast, det vill säga skillnad emellan de här färgerna. Och sen, du har gissat det, så gör vi likadant i de andra bilderna. Sen är det dags för ytterligare en kaffepaus eller vår goda vän hårtorken. Och sen när pappret åter är torrt, då är det dags för vårt sista marklager så att säga. Och då så ska vi ha så mörk grön som möjligt så att det blir ännu lite mer kontrast. Och nu kan man kanske ta direkt ur färgbyttan i det här sista lagret. De andra har vi tagit i paletten, men det här kan man nästan ta ur färgbytten så det ska bli så stark grön som möjligt här. Vi målar det i alla våra små landskap. Det blir nästan som en liten grässlätt här närmast betraktaren, alltså den som tittar på bilden. Och ytterligare en omgång med hårtorken. Nu när pappret är torrt igen så ska vi göra den sista delen av målningen och då ska vi byta till en liten mörkare grön. Så vi tar helt enkelt lite vatten och laddar penseln med mörkare grön färg från din färgbytta och pytsar i dig en annan del av paletten. Och med den här mörkare gröna färgen ska vi nu måla dit några träd.
någon typ av barrträd kommer det bli. Så att vi tar helt enkelt den här färgen vi har fått och sen så tar vi den stora platta penseln och trycker på pappret på det här sättet. Ni kommer se alldeles strax vad jag menar för att få fram några enkla typer av träd i kanterna av bilden. Så tryck med toppen av penseln. Dutta fram ett träd. Tänk på att i måleri så handlar det inte alltid om att få till så mycket detaljer som möjligt, utan det är viktigare att få till tydliga former och att betraktaren själv sen kan nästan fylla i detaljerna. Det är inte alltid som att mer detaljer och för mycket avancerade saker gör en bild bättre. Ibland är det lika bra att hålla det enkelt som vi gör här med de här enkla träderna nu. Så där, då har vi fått till några enkla träd. Och precis som vanligt så plockar vi fram hårtorken. Nu ska vi till och med byta pensel. Vi kan plocka fram den rundade penseln. Så ska vi ta lite vatten. Så tar vi lite av vår gröna färg. Så kan man om man vill. Det här, du kanske tycker att det här är snyggare med de här enkla. Men om man vill så kan man lägga på lite detaljer i träden med att dutta ut lite så här mörkare partier, lite skugga. Tar och laddar in lite mer färg i paletten. Så. Du tar ut lite mörkare områdena i träden. Bara för att göra dem lite mer intressanta att titta på. Så, där. Så kan vi lämna en tom då bara för kontrastens skull. Så vi kan se skillnaderna i effekt. Nu är vi nästan färdiga med det här enkla landskapet. Nu ska vi bara för att göra det ytterligare intressant så ska vi testa att måla in några enkla figurer. Och det tycker jag nästan alltid gör alla landskapsbilder lite roligare när det finns lite människoliknande figurer i. Och då kan man ta svart eller brunt och vi testar en brun här. Jag laddar upp lite brunt ifrån min palett. Eller palett från min färgburk och duttar ut i min palett. Och så spetsar till penseln med vässaren i paletten. Så den är spetsig. Och sen så figurer gör vi på ett ganska enkelt sätt. Vi ritar typ som en morotsform. Här till exempel. Så. Och sen en liten dutt. Som ett huvud. Vi kan göra en liten morotsform här också. På ett annat ställe. Den kanske står här nu. En liten morotsform. En liten dutt som huvud. Och en liten figur här. Morotsform. Så. Dutt som huvud. Och på den sista bilden också. Lite morotsform. Och dutt som huvud. Så har vi fått in en väldigt enkel person. Och ni ser direkt att bilden blir lite mer intressant att titta på. Man kan också göra en morotsform bredvid. Kanske kortare. Kanske är en pappa och ett barn där till exempel. Så kan vi göra en ungefär lika lång. Lite tunnare så är det kanske två vuxna. Eller tonåringar som står där. Det kanske är någon och någon som sitter ner här. Morotsformen dutt. Och här kanske det är till och med två stycken vuxna personer. Och kanske ett litet barn med här. Så där. Så blir bilderna genast lite intressantare. Då är vi alldeles strax färdiga med det här. Jag ska bara torka de här med hårtorken och sen så ska vi sammanfatta lite grann. Sådär ja, då är det bara de sista bitarna kvar här. Och det första vi ska göra är att prata lite grann om vad vi har lärt oss. Jo, vi har lärt oss att måla ett superenkelt landskap. Vi började med att måla en tunn bakgrund på blött papper så att det ska bli den här tunna fina färgen. Vi lärde oss att det är med hjälp av vattnet som vi kontrollerar hur tjockt eller hur
svag eller hur stark färgen blir när vi målar. Och vi har också tejpat in så det blir 4 små bilder så att vi ska kunna repetera och lära oss snabbare. Det är för att det är helt enkelt så hjärnan fungerar, att när vi repeterar så lär vi oss snabbare. Du kanske har noterat att vi har i princip bara använt en färg, grönt och sen lite brunt till de här figurerna som skulle sticka ut lite grann. Det kallas för att man målar monokromt eller målar med en färgton. Och det har vi gjort för att den här videon riktar sig till nybörjare då, och det är mycket lättare att måla med en nyans, en färgnyans, än att försöka balansera flera olika färger. Så att jag rekommenderar starkt att du lär dig att kontrollera en färgnyans innan du börjar blanda olika färger. Du kan såklart experimentera såklart, men förvänta dig att det blir lite lurigt. Och du behöver inte göra det här i grönt. Du kan göra den här bilden i gult eller rött eller rosa eller lila eller vilken färg du vill. Men jag rekommenderar ändå att du börjar med en färg till att börja med. Nu ska vi ta och plocka bort tejpbitarna, och det här är alltid ett spännande ögonblick. För om man är oförsiktig så får man med sig en bit av pappret. Men om man följer efter med fingret precis där limmet har varit så brukar det oftast att gå bra. Men här gäller det att vara lite försiktig. Då ser ni att de här snygga ramarna bildas runt varje bild, som gör att varje liten sån här teckning blir som ett litet konstverk nästan i sig självt. Och jag tycker absolut att du sen ska signera och rama in den här bilden du gjort. Ditt kanske, vem vet, kanske ditt allra första konstverk som sen kommer värt flera miljoner om 100 år när du är en känd konstnär. Så att ta bort de här. Köp en ram, en A4-ram, rama in det här, och innan du ramar in det såklart så att hela världen ska veta att det är du som har gjort det, så skriver du dina initialer på ett bra ställe. Till exempel nere i hörnet, då skriver jag J och K och sen 18 eftersom det var 2018 som vi målade den här bilden. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Jag hoppas verkligen att du känner att du har lärt dig någonting. Du får hemskt gärna klicka på dela-knappen för att hjälpa den här videon att spridas om du tyckte att den var tillräckligt bra och om du känner fler personer som du tycker har nytta av att lära sig hur man målar ett enkelt akvarellandskap. Om du har några frågor eller funderingar får du hemskt gärna ställa dem i kommentarsfältet. Jag tycker också det är superroligt när någon bara ropar hej i kommentarerna såklart. Här kommer lite skamlös reklam. Även konstnärer behöver kunna äta en macka då och då. Så om du vill stötta den här kanalen så kan du göra det genom att gå in på länkarna som finns i beskrivningen av videon. Länkarna leder till exempel Kjell & Company och Clas Ohlson och så. Det vill säga sajter som jag själv använder för att köpa konstnärsmaterial och för att köpa grejer till att skapa de här YouTube-videorna som mikrofoner och sånt. Och om du ändå tänker köpa någon sån pryl, tänker köpa lite målarpapper eller lite färg eller någon liten sladd eller så, använd hemskt gärna länkarna i min beskrivning till de här videorna, för då när du köper någonting så får jag en liten slant för att du har gjort det. Men det är såklart helt frivilligt. Jag är bara glad för alla små bidrag jag får. Nu var det slut på skamlös reklam, och jag hoppas att du har haft roligt och målat och att du har en fortsatt bra kväll, morgon, dag eller nyårsafton eller när du nu tittar på den här videon. Ha det så bra, så ses vi snart i en annan video. Hej då!